Shalup, alltså igen, må... Men vadå, är inte det här till min kanal eller? Nej, det här är min kanal. Ja, oh, just det, shit alltså, sorry. Nej. Shalup, alltså, må! Ja! Må! Det här är min kanal! Må! Må! Nej men tja allihopa, hoppas ni mår riktigt bra idag. Det är värsta vädret, kolla det är fett nice. Holy shit alltså. Jag svettas inte alls sönder. Och svimmar. All right, nej men hur som helst, vi sitter här ute nu. Vi tänkte köra så här, försök att inte skratta. Men vi kommer skratta. Ja. För att premissen är att om man skrattar så kommer man spruta vatten på varandra. Här är din vattenflaska. Thank you. Här är min vattenflaska. Mm. Så, ni vet hur det här ligger till. Ni har säkert sett sådana här. Vi kommer ta massa vatten i munnen. Och sen så ifall vi skrattar så, ja, det kommer ju hamna på den andra personen. Exakt, så det blir en hel del. Men det roliga är, när vi var i Rumänien, när han och jag skulle sova, så dricker han ur sin vattenflaska. Och jag klämmer på den så att han sätter allt i halsen. Och sen som payback, allt var släckt. Jag gäspar och som från ingenstans så spottar han mig rakt i munnen med vatten. Åh, oh, just det! Nice. Skål då. Skål. Jag måste fylla det helt. Ja, shit, jag kommer sätta halsen. Jo! Brand! Jag har inte ens börjat! Spottar du på mig? Nej, det hamnar mellan benen på dig. Oh, nice dodge. Very nice. All right, let me show it. Ta bort dem här! Ta bort dem här! Ta bort dem här! Titta på dem! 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 En helt vanlig arbetsdag. Det är när man cringear jättehårt och bara inte vill vara det. Varför är alla så jävla kamerorna? Ska vi byta konten? Ska vi bara kolla på honom istället? Ja, det är roligare. Jag sätter i halsen. Kan du hämta den rosten? Nej! Vänta! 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 Oh shit, mina tuttar. Oh shit! Oh, föll de ut eller? Nästan. Fan. Yesterday.
Hon bara kollar på sitt barn och bara ja, hon kommer svårt till skolan. Alltså, det är fett varmt ute. Må, jag vill bara att du ska spruta på mig. Spruta ner mig. Spruta ner mig, Må. Snälla bara, spruta ner mig. Spruta mig i ansiktet, Må. Killen bara, fuck! Destination, fuck! Det här fick jag lära mig, han kände nej, men det här funkar inte. Varför skrattar du? Men såg du inte? Nej! Han bara halkade överallt och sen skulle han klättra upp på en sak och så bara välte hela saken över nej, hela ungen. Nej, nej, vad synd. Han bara kämpar och kämpar. Nej. Alltså du ser så roligt när du gör sådär. Det är så kul. Men det var väl det för den här lilla sommarvideon här. Hoppas ni tyckte om den. Ifall ni gjorde, jag vet att ni gjorde för ni kvar här till slutet, så det är bara tumma upp den här videon. Gå in på Mås kanal, säg något fint som typ så här potatis smakar lök. Och så hoppas jag att ni får en fantastisk dag. Så ses i nästa video. Ha det bäst. Bye bye. Jag visste att du skulle göra någonting. Jag visste det. Ha det bra allihopa, vi ses i nästa video. Avbrott!